Fredag och avslutning både på veckan och rapportsäsongen. Dessutom lite oroliga tider, men härlig stämning här i studion. Varmt välkomna till Börslunch. Så är det, och vilken uppställning vi har idag. En trio herrar. Vi har Jonas Eklund som är förvaltare på Cicero. Vi har PH Börjesson, Spiltan, och dessutom vi kommer tillbaka till Erik Hävermark, vd på Svea Fastigheter. Kul att ha er här. Innan vi går in på Svea så är det bara... Cicero. Cicero. Ja, Cicero fondot, jag vill säga. Vad sa jag? Att Cicero, men det var... Det lät ju kanske nytt. Spiltan. Spiltan. Och FN. Innan vi kommer in på Svea Fastigheter. Kort från herrarna, ja du får svara också om du vill. Summera rapportperioden, det är väl nästan över. Vad är det som en reflektion kring hur det har varit? Blandat men ganska mycket starkt också, men framförallt väldigt stora rörelser på något som avviker från förväntningarna, skulle jag säga. Både på upp- och nedsidan. Jag håller med, men vi tittar ju inte så, vi är så långsiktiga. Oh, ja, vi tittar på kvartalsrapporter. Säger man så bara när det är dåligt? Det är våran stil då. Det är bra. Nu ska jag lite hur det gått för fastighetsrapporten, eller hur? Erik Hävermark, jag brukar ju säga att fastighetsbolag inte ska vara så roliga på rapportdagen. Håller du med om den betraktelsen? Ja, men det stämmer väl ganska väl att man ska se de siffror man förväntar sig vad gäller både hyror och driftnät. Och det ska inte vara så stor överraskning, det tycker jag inte. Hur går det för Svea Fastigheter då? Jag tycker det går väldigt bra. Jag menar, vi har en ganska kort historik. Vi skapades ju i Q2 förra året och sedan dess har vi haft en ganska intensiv period och vi har noterat bolag, sen har vi bytt lista, vi har etablerat oss på obligationsmarknaden samtidigt som vi liksom har presterat väldigt väl operationellt. Jag tycker den här kvartalsrapporten också går i linje med det. Vi stärker viktiga nyckeltal, vi stärker vår uthyrningsgrad, vi levererar ett stabilt förvaltningsresultat. Så att vi fortsätter enligt plan och stärker resultaten från verksamheten kvartal efter kvartal. Jag måste få fråga en fråga. Vi pratade lite om rapportperioden. Vår uppfattning är att vi pratar om det, att fastighetsbolag ska egentligen, det ska tugga på vad bra. Men vi hade en diskussion innan. Jag tycker det har varit ganska svängigt i just fastighetssektorn där kvartalet. Det liksom började jättebra. Så det har varit ganska, det brukar inte vara det. Är det din känsla också att det är... Tänker på aktiekursen då? Nej, jag tänker på rapporterna också lite grann, och lite blandat. Det finns ju olikheter givetvis mellan fastighetsbolagen. Men din bild av fastighetssektorn just nu? Jag har nog inte blivit så överraskad när jag sett rapporten. Jag tycker det är starka rapporter man sett överlag, men egentligen i linje med förväntan från mitt perspektiv. Okej. Per-Åke här är också ledsen för han äger också ett bostadsfastighetsbolag och det är ju en missförstådd sektor får man väl säga, eller en underuppskattad sektor på börsen. Ja, det är det här med börsen när man är depressiv. Det var det bästa man kunde ha i december 2021. Och nu är det ingen som vill ha bostäder. Och det får ju se hur lång tid det tar att ändra sig. Men det är faktiskt märkligt att man kan sälja fastigheter på 100% och börsen värderar inte 50%. Så det är mycket märkligt faktiskt att börsen värderar bostäder på det sättet. Alltså på transaktionsmarknaden så säljer man fastigheter till bokfört värde, men på börsen så är man värderad till halva priset. Har du någon reflektion? Jag vet att man inte ska prata om sin egen aktiekurs. Men generellt sett så det är klart just nu så, om vi tittar på bostadssegmentet, det är ändå en lågavkastande tillgång och just nu söker väl många investerare en högre direktavkastning och den höga direktavkastningen får man inte från bostadsbolagen. Å andra sidan får de här stabila, trygga flödena med låg risk. Dessutom så har vi haft en väldigt stark hyresutveckling och vi kommer ha en stark hyresutveckling även nästa år. Betydligt starkare inom det kommersiella beståndet. Jag tänker på bostäder. Jag tror ni höjde hyrorna med 4,8% någonstans. Rätta mig om jag har fel. Får man igenom det nästa år också? Hur mycket klarar konsumenten? Ni har ju inte bara liksom Stockholms bostäder. Det finns ju orter där det faktiskt inte är bostadsbrist. Ja, det är två frågor där. Dels vad vi kommer få för hyreshöjning och hur det sen kommer tas emot av våra hyresgäster. Vi håller på att förhandla just nu för nästa år och det är lite för tid för att liksom bedöma vad utfallet kommer bli. Men det finns indikationer på att det borde landa runt 3,5% i snitt. Vi tycker att det borde vara 4% givet att vi tappade ganska mycket hyresutveckling under den höga inflationsperioden. Men säg då runt 3,5%, så det är starkt. Sen är ju frågan om då våra hyresgäster klarar av det. Jag skulle säga det för att i bostadsbeståndet i Sverige har vi relativt låga hyror. I och med att vi har ett reglerat system så jag ska säga att det hyrda boendet i Sverige är prisvärt. Och då klarar man också den här hyresutvecklingen om 4-5% årligen. Men en tilläggsfråga där. Vi som är i Stockholm, vi får ju ofta bilden av att det är så otroligt hett och man kan höja mycket. Men hur ser de regionala skillnaderna ut? När du pratar om de här hyreshöjningarna, hur liksom är det fördelat? Det reglerade systemet i Sverige är ju lite speciellt. Så det är ju egentligen samma hyror i innerstan här i Stockholm som det är i Växjö.
Och egentligen ungefär samma hyreshöjningar också. Men anledningen till att hyresgästerna klarar av det även i Växjö är ju för att vi har låga hyror att utgå ifrån. Okay. Så att man lägger ändå en ganska liten andel av sin disponibla inkomst när man har en hyrd bostad i Sverige, ska jag säga. Vi ska ju snacka återköp idag som fenomen. Jag och Jonas reflekterade lite att den här typen av bolag kanske inte köper tillbaka riktigt än. När man är... Det har väl varit en mer utdelningsfokuserad approach kan man väl säga, vad jag har sett i alla fall. Är ni för unga för att kunna köpa tillbaka aktier? Ja, vi har ju ett mandat från senaste årsstämman att återköpa, eller vår styrelse har mandat att ta beslut om återköp om de så skulle anse att det är det bästa vi kan göra. Just nu allokerar vi vårt kapital till de investeringar vi gör. Vi investerar både i de befintliga fastigheterna, vi renoverar lägenheter, vi energioptimerar fastigheterna. Där vi är väldigt bra. Yield on cost, alltså initial rättavkastning som är över 6 eller 8% beroende på det för investeringstyp. Och sen så bygger vi mycket nytt. Även där har vi en väldigt stark lönsamhet. Så som det ser ut för Sveafastigheter just nu så anser vi att det bästa sättet att allokera kapitalet är att investera i den portfölj vi har. Både de befintliga husen men även i nyproduktion. För vi bygger mycket i Stockholmsregionen. Men återköp skulle ge halva priset på samma investeringar. Nej, men det är ju fantastiskt det är, utan att det blir någon kostnader för externa aktieägare. Så att köpa tillbaka aktier är ju utmärkt när det är ju den här marknaden att till och med sälja fastigheter för 100% och så kunna köpa tillbaka aktier med 50% rabatt. Så att, och det ökar ju allas del av bolaget utan att göra någonting och ingen skattepåverkan som man har när man delar ut pengar. Det är lite olika då. Ja, ett spännande tema som vi ska diskutera vidare i studion, dock utan Erik Hävermark. Stort tack för att du kom hit och lycka till. Vi i studion här går vidare med lite nyheter. En sån är förstås att SBB, som ju knappade av Sveafastigheter häromsistens, också rusar idag på sin rapport 10% upp. VD Leif Synnes säger att marknaden nu börjar se möjligheter istället för problem. Daimler däremot, eller Daimler är också upp ska jag säga, även om resultatet där, VD Karin Rådström, var svagare än väntat. Man behåller sina prognoser och klättrar ett par procent på börsen. Idag får vi ingen jobbsiffra i USA, inte idag heller ska vi säga, fick vi inte för en månad sedan. Vi noterar mjukare signaler från andra mätningar, ADP och Challenger, som delvis förklarar veckans övergripande börsoro. Vi kanske återkommer till den oron lite senare. Och så vill jag nämna British Airways-ägaren AIG som backar över 7%, bland annat på grund av dämpad efterfrågan från Amerika-resenärer. Och så har Research kommit in med en riktig rökare till rapport. Ja, verkligen. Otroligt stark omsättningstillväxt. Bättre resultat. Det som slog mig var att rörelsemarginalen gjorde ett jättekliv. Så här, vi har ju pratat om det förut, att rapportperioden, det som varit dämpad efterfrågan, men borde ha varit väldigt duktiga på att hålla upp rörelsemarginalen. Här får du båda delarna. Det har varit en pressad aktie också. Tidigare ska man inte glömma bort. Så att den är upp 20% är väl dels en bra rapport men också lite relief på det, skulle jag säga. Men bra, starkt. Ska vi gå tillbaka till återköpen nu? Det ska vi verkligen göra. Vi har ju pratat ganska mycket återköp här sista tiden, att vi har noterat att svenska bolag, det känns som att det blivit mer frekvent. Sverige utdelningar i USA och återköp var väl någon slags gammal huvudregel, men den är på väg att förändras, känns det så. Ja, i alla fall i en viss takt börjar det komma mer och mer. Vi såg ju Holman här nyss och Sinch har ju ett jättestort återköpsprogram som ska gå fram till bolagsstämman nästa år. Och det finns ju många andra, men det är många som gör utdelningar och extra utdelningar där man kanske skulle kunna tänka sig att återköp skulle kunna vara ett alternativ. Sinch blir jätteintressant med tanke på vilken smäll de tog i samband med rapporten igår. Pressad aktiekurs i kombination med återköp. Per, vi hade en bild uppe som visar de största återköparna i Sverige, om jag inte missminner mig. Din reflektion, du gillar det här väldigt mycket. Ja, även fastighetsbolag då. Man kan sälja fastigheter för 100% och köpa tillbaka för 50%. Ja. Det är många fastighetsbolag nu som har börjat köpa tillbaka aktier och huvudstaden sa att en rabatt på 25% är bättre att köpa tillbaka från egen aktie. Och det är ju ett exempel från Buffett. De hade 3 aktier i ett bolag, 3 000 kronor var. Man köper tillbaka en aktie för 500 kronor, då har de andra 1250 kronor utan att göra någonting, utan någon skattebelastning. Så det är ju, tycker jag, men man måste ju ha pengar och maxi måste vara lågt värderad. Det är ju de kriterier man måste ha när man köper tillbaka. Det finns ju exempel med ABP år 2000 köpte tillbaka aktier, var ju en dålig affär. Va? Men just fastighetsbolag är det så enkelt att se. Värdena finns där, marknaden är värderad till 5%. Det är klart att man ska köpa tillbaka egna aktier. Även Balder flaggar för, va?
Ja, för att de flaggar. Jag har inte sett, men Norden i alla fall gör ju det. Ja. Jo, köpt tillbaka dem, annonserar 50 miljoner. Du har helt rätt, Balder pratade om det senast. De har inte gjort det, men de har flaggat, öppnat upp för det, ska jag säga. Även Corum har lagt. Förlåt Jonas. Det finns ju andra liknande exempel. Till exempel i Holland finns det ett bolag som heter Prosus som är en avknoppning från Napsters. Och de äger som största, det är som ett IT-investmentbolag. De äger det största innehavet är Tencent. Och de säger själva, de går ut och pratar om att vi kan sälja Tencent-aktier, köpa tillbaka våra egna aktier. Och med det så blir våra aktieägare större ägare i Tencent. Så det är samma logik. Och vi såg en graf här tidigare på de största återköparna som sagt. Och det som stack ut var ju Autoliv som har ett gigantiskt program. Är det inte svårt att hänga med? Det är lätt att se hur mycket utdelning man får från ett bolag. De här återköpsprogrammen presenteras klubbas som blir lätt lite abstrakta i mitt sinne. Jo, men det är det. Alltså, utdelning är ju lätt på så sätt för att du kan veta vad de ska dela ut och du kan liksom lätt sätta det i förhållande till aktiekurs. När vi pratar återköp så är det mer, det finns ett mandat från styrelsen liksom, eller från bolagsstämman ner till styrelsen. Och ofta så är det liksom på, det finns oftast ingen slutdatum på det här. Nej. Japan är annorlunda. De har slutdatum som oftast är inom ett halvår eller ett år liksom. Men så att då blir det, säg att de ska köpa tillbaka 10%, men du vet ju inte när det ska ske. Sker det i år eller nästa år igen liksom. Så på något sätt så är det mycket svårare att följa. Man får göra sin hemläxa lite mer om man verkligen ska följa det på riktigt. Liksom. Och så märker man inte på samma sätt utdelning. Och sen har du också ledningar givetvis som hellre vill köpa nya saker och utveckla verksamheten. Det försvinner ju kapital som man kanske vill göra egna. Så ledningar är ofta emot det här. Mot återköp för att man vill ha kapital att göra nya affärer och köpa nya fastigheter, nya bolag. Nästa bild visar paradexemplet. Inget bolag är väl mer emblematiskt när det gäller att förstöra aktieägarnas kassaflöden än Ericsson som köpt dåliga grejer i årtionden. Men som EFN faktiskt avslöjade den här veckan, allt talar för att även där så börjar man med återköp istället. En bättre kapitalallokering kanske än expansiva förvärv. Ja, om man... Dina värderingar i den här frågan. Jo, jag märkte det. Nej, men återköpen har ju, alltså en utdelning har ju en engångseffekt. Ett återköp har ju effekt på all framtid framöver. För att det finns alltid färre aktier. Ja, exakt. Givet allt annat konstant, givetvis. Sen så kan ju återköpen timas. Till exempel om bolaget väljer att göra det när kursen är pressad så är det ju ett sätt att visa marknaden att vi tror på det här. Sen kan du ha skatteaspekter som du säger på en utdelning som inte finns på ett återköp. Så att det finns många aspekter i återköpen som är attraktiva. Men är det inte fusk? Är det inte så att man manipulativt får vinsten per aktie att se större ut? Ja, fast är det manipulativt då? För det här är ju ett sätt att använda kapitalet smart för aktieägarna. Det är sättet att ge tillbaka till dem. Vi har många exempel, till exempel HCA Healthcare i USA som går ut och säger att men vi gör på EBITDA 6-7%, men på EPSen så blir det 8-12%. Så det är en strategi som finns för dem. Vi har en bild, nu fick vi en annan bild här. Men om vi tittar på... vi hittade... vi kan ta upp den. Den kommer vi till. Om vi tittar på Goldman Sachs gjorde en bild och visar på hur återköpsaristokraterna, om jag tolkar rätt så är man minst 1% i 9 av de 10 senaste åren. Ja. Om man jämför det då med utbildningsaristokraterna så ser det här ju sensationellt bra ut. Ja. P.O. Du sa innan här att du är lite frustrerad över att människor inte förstår hur bra det här är. Nej, men det är lite svårt att begripa. Utdelning så är det pengarna kommer i kassan. Men utdelning är ju att man ökar sina andelar hela tiden. Och du ser på Coca-Cola, varför köpte 5%, han har nu 10%. Efter 20-30 år har de köpt tillbaka hela tiden. Och ser på Swedish Match, ett annat utmärkt exempel som hela tiden köpt tillbaka aktien. Det har varit en fantastisk affär för alla aktieägare. Men ändå är det svårt för människor att begripa det här. Men om man tittar på den här grafen, då är det bara att ta rygg på de som köper tillbaka mycket aktier och så har det en vilande portfölj. Är det så enkelt? Ja, så enkelt är det kanske inte riktigt. Ja, det har visat sig i alla fall i våra backtester att det är en bra strategi. Men det finns ju mycket annat, precis som vi pratar om här. Det kan finnas att man kan använda det i rörelsen istället. Att det kanske har antingen förvärv eller att använda det i rörelsen till en bättre avkastning. Men om du inte hittar det, men då kanske det är bättre att använda pengarna till återköp istället för utdelning. För där får du i alla fall investering i din egen. Och kan du också ta ett tecken på att vi har ju pratat mycket om höga värderingar. Det är svårt att hitta bra förvärv till rätt pris idag. Många säger det, att det är dyrt att köpa bra bolag. Och då blir det en risk. Absolut, och då kan du köpa det själv istället. Som är bra. Nej, men en kommentar till den där grafen förresten då. Alltså,
jag tror lite skillnaden här, de här dividend aristocrats, alltså det är all cred till dem. Liksom. Vi pratar om 25 år av ökad utdelning. Det är genom finanskris, det är genom covid och allting. Så det är liksom kassaflöden och allting. Men oftast är det ju mogna bolag där tillväxten är väldigt, väldigt låg. Mm. Och då blir värderingen oftast lägre. Och då kanske värderingen kommer fortsätta vara lägre. Medan pratar vi återköpen så får du en betydligt bättre sektorspridning. Det finns IT-bolag och många andra som liksom också gör återköp. Så du får en bättre sektorspridning. Jag tror det också är därför du får en större uppgång i de aktierna helt enkelt. Det blir inte samma value traps. Intressant lista tycker jag. Jag vill göra lite paus i återköpssnacket eller föra in börsoron här. För att, hur går det med Warren Buffetts återköp? Han har pausat dem väl, stämmer det? Under 5 kvartal har han inte köpt några aktier nu. Och han gjorde dessutom en försäljning att liksom stärka kassan ytterligare i bolaget samtidigt som börsen har varit nervös på Wall Street de här senaste dagarna. Man kan bli lite orolig av det, eller? Ja, det är klart att det är ju att vad är det han ser som inte han ser? Han har ju sålde aktier då när man har en sån här jättekassa. Det kanske man inte man skulle gjort själv om man har en sån jättekassa. Men han på något sätt han vill se att det inte finns några bra bolag att köpa till de här värdena som finns. Ja, marknaden är ju högt värderad med all time high och hela den här AI-hypen. Så då tycker han att det är bättre att vänta tills det dyker upp. Och sen måste han ju köpa sådana stora saker i och med att han är elefantjack kallar han ju den här. Så det går inte att köpa några småbolag när man har så otroligt mycket stor kassa. Hur tolkar du det, Jonas, rent generellt? Om du har ett bolag som har en kassa, i det här fallet, vad är det, 382 miljarder dollar. Och samtidigt så avbryter man tidigare. De har, vad sa du, 5 kvartal som de inte har köpt tillbaka aktier. Och tidigare var de ju liksom serieåterköpare nästan. Precis. Hur tolkar man det liksom utifrån ditt kvantperspektiv? Att man... Alltså, jag tycker inte det är någon bra idé för själva aktien liksom, att det stoppas. Jag skulle hellre sett att det hade fortsatt. Så att, men man får anta att ha någon annan bättre idé för vad pengarna ska användas till inom ganska kort sikt. Eller så har han haft det och så har de bara skjutits på hela tiden. Jag vet inte. Nej, men om man vill ha exponering mot dollar och mot USA till låg risk, då måste Berkshire Hathaway vara en utmärkt placering med den här höga kassan. Och att man kan tro att han kan göra en bra affär i framtiden. Du tror inte det är så att han bara ställer undan inför successionen? Då? Buffett är gammal och ska lämna över. Då vill han lämna över en kassa, liksom en stor kassa istället. Han har ganska mycket att jobba med. 83 miljarder dollar. Jag tror att han hade klarat sig med mindre också. För har med 2 exempel. Vi hade en graf som var uppe och dansade. Ja, just det. Vi hade 2 som Jonas skickade med på Jabi. Vad är kontaktstillverkare? Ja. I USA, men även väldigt mycket inom elektronik och en liten del mot AI också. Det är data centers och sånt här också, så de har haft en fin tillväxt. Men det här är direkt från deras egen presentationer. Liksom, det var de visar att antal aktier minskar över tiden och framförallt så var de visar att vinsten i sig, nu syns inte det här då, men vinsten har gått upp på den här från 2016 då med 3 gånger, men vinsten per aktie har gått upp med 5 gånger mot vad det var. Och det är hela liksom the beauty of it. Jag misstänker att det har synts i aktiekursen också. Det har det gjort. Ja. Vi hade ett annat också, ING. ING, bank och försäkring, va? Ja, exakt. Holländsk bank. Det är också ett exempel bara på, det är en graf som visar, i Holland så ser du ju återköpen, det kommer veckovis, du kan se varje dag vad de har köpt och då kan du titta hur mycket det har varit i förhållande till vad som omsätts på börsen. Och när man tittar på dem och ser att men de köper i stort sett varje dag och tittar man på snittet av det här så är det nästan 10%. Så du har alltså någon som kommer in från sidan och köper ungefär 10% av aktierna varje dag. 10% av DAX-omsättningen varje dag. Ja. Det är ju jag tycker det känns fuskigt, men jag kanske är gammaldags och trångsint. Nej, men vi har ju köpt tillbaka aktier hela tiden i Spiltan. Vi har ju nästan 30% rabatt. Men säger du att det är fusk? Men vi får ju frågor från aktieägarna. Ja. Att det är svårt att begripa det här. Va? På stämman fick vi frågor om det här. Sluta göra rätt. Liksom, så det är svårt för folk att begripa. Men det är ju ganska enkelt. Man får större andel av bolaget utan att göra någonting. Men ursäkta, är inte, som vi pratade om tidigare, är mer en kulturskillnad? För i USA så pågår väl inte den debatten på samma sätt om att det här, som Gabriel säger, att det är fusk eller man får massa frågor. Utan det är en ganska naturlig del av ett stabilt börsnoterat bolag att göra. Absolut, och det finns ju många av de här stora bolagen som har hållit på med det här i 20 år. Ja. Så att det finns väl också kritik att man försöker få upp kursen med optionsprogram och annat, att man gör återköp av den. Nej, men om man tittar på, vi hade med en graf i början som visar de största återköparna i Sverige. Jag tror att year to date
kursutveckling var 10%, men det var extremt spretigt. Det var Evolution som är en av de största som definitivt inte har gått bra. Men generellt sett, vi har sett att det kan vara en köpsignal för en aktie om man börjar med den här typen av. Absolut. Det är flera banker och sånt i Europa när de väl kommit ut med nya program så har kursen gått på det. Liksom. Så det är någonting man ska följa som investerare här. Absolut, det tycker jag. Men den stora grejen är att det över tid blir mindre aktier. Ja. I alla fall är antalet börsluncher konstant. Det är en om dagen på vardagar och det innebär 2 dagars respit innan vi är tillbaka på måndag. Väldigt intressant lärorikt idag tycker jag. Stort tack för att ni kom. Stort tack för att ni tittat. Trevlig helg på er. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.